Antalet döda och skadade in brandskyddet i det. Det är en 130 liters tank där inne. Och den är kopplad då till brandvarnaren. Så brandvarnaren går av så sätter den här igång, sprutar ut vattendimma här. Och den har en kapacitet på ungefär en kvart eller 15 minuter. Vilket gör att räddningshästen har möjlighet att kanske hinna fram och att man begränsar, troligtvis släcker den branden som uppstår. Kanske så för många som äter olika former av mediciner och vidare. Man sätter sig ner, man somnar ifrån och man glömmer bort krisen i vägen. Och när maten eller oljan eller vad det nu kan vara blir tillräckligt varmt så spontant tänder det. Det krävs alltså inte att man tillför några gnistrar, utan blir det tillräckligt varmt så börjar det brinna av sig själv. Och då har det alltså uppstått en brand. Och då är det frågan om hur man hanterar den branden för att det inte ska gå riktigt illa då. Släcker man inte så har man ju brand upp i spisfläkten och upp i ventilationsanläggningen och så vidare. Men vet man bara hur man ska gå tillväga så är det väldigt lätt att släcka en sån här. Ska vi se, nu tänder det nog alldeles strax i den där tunneln. Nu tänder det. Nu, vänta lite där. Nu när man släcker en sån här brand så är det ju väldigt enkelt. Man lägger på ett lock och ser till att det inte blir en lufttillförsel. Tar av, gör du det Dennis. Därefter så tar du av kastrullen från värmen. Stänger av plattan. Så är det ju släckt. Det är inte märkvärdigt än så. Men du sätter på den igen. Sätt på den för värmen igen. Det såg vi det spontant än det. Risken är att man har så nära till vattenkranen som vi ser här, va. Det är att man häller vatten på det. Eller tar kastrullen bort till diskbänken och spolar vatten på det. Om vi häller vatten på brinnande fett, brinnande olja, så ser vi konsekvensen där. Vi har lite vatten. Det som hände på är det var en knappt en liten vatten då. Och det var ju lite som Erik sa där inne att i 100 grader temperatur så ångar vattnet av expanderar 1700 gånger. Och varje ångdroppe tar med sig brinnande fett och sprider runt i havet. Så vi kan tänka, kan nästan tänka. Tilläggsutrustning till ett stort urval spisfläktar. Det finns en modell för varje behov. Se hur enkelt brandsäkerheten kan ökas i ditt hem.